mellan varven föds ett sant geni som får intellekt och fantasi och som lyckas komma till sin rätt fast han kanske har ett udda sätt. Att Amadeus var briljant råder föga tvivel om. Lika fullt förblev han fattig till dödens ängel kom. Och utan pappas pengar och support kan det stora lyftet bli för svårt. Och att Ludwig Wittgenstein var rik stämmer väl på ett sätt med logik. Men hela sin förmögenhet gav han faktiskt bort sen han kommit hem från kriget i en fångtransport. Och utan mammas joller och beröm hade Sigmund inte tytt någon dröm. Utan kärlek ingen självrespekt. Utan tillit blir den bäste knäckt. Han är galen, säger man, besynnerlig figur. Och till sist går grabben under. Ha, vilken himla tur. Vem i världen mitt i livets strid har en vän som ger sin vän sin tid? Vem vågar hävda det han vet är sant? Vem vågar vägra ge sin själ i pant? Sin själ i pant. Mellan varven dör ett sant geni av en överdos melankoli. Kanske söp han bort en förtalang utan att vi såg ett sammanhang. Amadeus gjorde klassiker, han dog i svart misär, men en liten flik av himlen har han lämnat här. Amadeus gjorde klassiker, han dog i svart misär, men en liten flik av himlen har han lämnat här. Tack så mycket.